Jag har fått många förfrågningar om jag inte kan göra en film om hur man kastmetar. Och det tänkte jag köra här ikväll tillsammans med Anna som inte är särskilt van vid att kastmeta. Det är många som väljer bort metoden för att de får trassel och så vidare. Men det går att göra tacklet så att det i princip aldrig trasslar. Det finns flera olika sätt att kastmeta. Och ikväll här har vi valt ut det allra enklaste sättet med ett vanligt wagglerflöte som inte är särskilt förtyngt. Och detta kan man utöva med egentligen ett vanligt haspelspö om man nu inte har något spö speciellt avsett för kastmeta. När vi började kastmeta någon gång på 80-talet så använde vi samma spön som vi fiskar gädda med. Det var Atlantic-spö från Abo. Men det var ju glasfiber så de var ju lite mjukare än vad dagens gäddspön är. Så det kanske funkar lite bättre på grund av den anledningen. Men det funkar som sagt att fiska med vanliga spön. Sen blir det ju alltid bättre om man köper spön som är speciellt avsedda för kastmeta. Men vi börjar här och ser vad som händer och så visar vi lite upptackling och sånt sen. För det ska gå att fixa detta så att man slipper trassel. Nu kör vi igång. Som ni ser här så har vi den platsen där vi hade tänkt fiska, den var inte ledig. Så vi fick sätta oss här lite undanskymt under buskarna. Och är lite bökigt så att kasta och få det perfekt här, men jag tror Anna fixar det ändå. Idag fiskar vi inte särskilt långt ut, vad kan det vara? 8-10 meter ut högst. Och så vi har mäskat där så hoppas vi det kommer in lite fisk där. Är det 8 meter? Ja, kan det nog vara. Kanske 7. 3. 3 meter. Spöet är fan 3 meter. Ingen uppfattning. Ja, det är nog inte 10 meter. Det är nog 7-8 meter är det nog ut. Men vi har ju inte mäskat där. Det har vi väl. Det var inte alls. Vi mäskade väl innan? Nej, jag har inte mäskat. Men jag mäskade ju 4 stora bollar där ju. Vad ska jag veta det? Ja, för det plumsar ju så. Ja, var det fisk där? Ja, den där. Nu var den upp, så är det. Hallå? Hej. Hej. Upp. Vad? Ja. Vad fan jag ser inte. Nej, det försvann ju. Ska jag bara göra så här? Liten. Cool. Vad är det? Ja, vad är det för en? Jag vet. Det här var ju asfräckt. Vad är det för någon? Håller närmare kameran. En snorgärs. Är det ruffe? En ruffe. På engelska heter de ruffe. Pro-pilky 0 poäng. 0 poäng? Den ger väl någon poäng? Inte i pro-pilky. Då var de sån disk. Va? Ja. I någon Den är lite taggig. Men de är jättefina. Vad söt. Ja, de är jättefina. Bra vinkeln. Fronta fisken. Ja, snorgärs 10 kilo. Hejdå. Det är lite häftigt. När man gör sitt kastmetertackel så det är ganska simpelt egentligen. Man ska bara komma ihåg ett par enkla grejer. Det ena är att man ska ha egentligen så lite hagel som möjligt på linan under flötet. Jag har 2 stycken nummer 4 hagel. De sitter kanske 30 cm från kroken. Sen är det ingenting på linan. Släpp ut linan lite grann. Så. Sen är det ingenting på linan förrän uppe vid flötet. Så när man gör sitt tackle så här så trär man på flötet. Jag har satt 2 sådana här flötestopp. En på var sida om flötet.
Och sen är det resten av haglarna sätter man där. Behövs det 3 hagel sätter man dem där. Behövs det 4 hagel, 5 hagel. Så sätter man allihopa där runt in till flötet så att det låser ihop där. Och sen 2 eller 3 hagel i nummer 4 storlek nere på linan. Man kan köra helt utan också. Men sätter ni för mycket tyngd nere på linan så är det större risk att det trasslar sig. Och det är det felet många gör när de ska kastmäta. Att de sprider ut en massa hagel längs linan där som sen hoppar omkring och snor in sig i varandra. Så det är så pass simpelt tacklet. Sen om man bara ska kasta sådana här korta avstånd som vi fiskar på idag så är det egentligen inte svårare än att kasta med en spinnare eller vad man nu brukar fiska med. Ska man fiska längre ut eller när det är motvind och sånt så kan det behövas lite andra tekniker. Men det kan jag visa i en annan film sen längre fram. Då kan man behöva gå upp lite grann i flötestorlek också. Då behöver man lite andra tillbehör. Nu har vi legat med kroken på botten. Så nu ska vi testa att ändra djupet lite grann. Så när man ändrar djupet med ett waggler så flyttar man liksom både flötestoppen och de haglarna som sitter här. Så vi flyttar dem ungefär en flöteslängd där så det blir lite grundare. Det kommer fortfarande att vara precis vid botten. Det är något större i alla fall. Kul. Och ta det lugnt med den. Kommer den in mot busken där så lägger du spöet åt sidan. Så. Ja. Braxen. Du bara kanar den så. Perfekt. Helt slöj. Ja men braxa är lite så. Det var ändå lite större väl? Ja den var lite större. Om man jämför med ruffen. Ja det är klart den var. Skoja. Har du sett här också? Känn på dem. Nej men det är vårtor. Ja det är sådana lekvårtor. Hanarna får sånt när de ska leka. Så blir de är perfekta att hålla i då. Man får bra grepp. Ett halvskydd. Perfekt. 1,5 kilo kanske. Så vi sätter igen där. Blub, blub, blub. Blub, blub, blub. Kroken vi kör med här nu är storlek 14. Så det är inte särskilt stor krok. Och sen har vi då 0,18 lina här. Den sista biten. Och sen är det 0,23 lina ovanför här. Så huvudlinan är 0,23. Och så tafsen är 0,18. Och vad är vitsen med det? Jo, får man bottennapp så är tanken att då ska man kunna dra så att då går tafsen av. Så blir man inte av med flötet och det utan då kan man bara knyta på en ny tafs här. Så att man kör lite tunnare tafs än vad huvudlinan är. Då är nog napp igen. Tror jag. Visst kom flötet upp där lite. Då var du inte med att kroka. Där. Kroka. Jag ser ingenting. Hur fan ser du det? Mört. Nej. Va? Vad är detta för en? Nej, det är ingen mört. Ser du att den är mer guldig än en mört? Och att den har knall röda fenor. Det är en sarv. Okay. De är fina. Nästan som en liten guldfisk. Det har jag aldrig sett. Ja, men flötet kom ju upp lite. Såg du inte att det gula syntes ju till och med? Hej.
Nu kom du upp igen, så du det? Kolla på sågen. Som viktig grej när man metar, kolla på flötet. Nu när vi har hållit på en stund och så med kastmetet här, har du haft några trassel? Du har napp nu om du inte har sett det. Ingen kommentar. Jag såg det faktiskt. En liten brax. Braxen. En liten braxen, svenska lärarinnan. Ja. Tuggar nu. Ja, nej, det är nog bara ett sår han har haft. Ja, man kan ju undra sig om vad som har hänt där. Det är någon parasiter som tuggar på hans. En liten braxen till. Jag tar den sidan som inte är så blodig. Nu har vi väl hållit på en timme i alla fall och fiska här. Och du har inte haft trassel en enda gång. Så om man bara placerar haglen rätt. I princip alla hagel in till flötet. Inte utspridda på linan utan in till flötet. Och så bara ett par mindre hagel. Kanske 30 cm från kroken. 2 stycken nummer 4 eller något sånt passar bra där. Så ska inte detta vara någon problem att klara av. Även för de som är ovana. I nästa sånt här avsnitt om kastmete ska vi pröva på att fiska lite längre ut. Vi ska testa en annan typ av flöten som är det är egentligen samma typ av flöten, det är bara det är lite större wagglerflöten med kanske mellan 10 och 10-16 grams kastvikt så att man kan trycka ut dem lite längre. Men jag hoppas ändå att ni har fått en liten inblick i hur enkelt man kan göra det för att kastmeta. Så kan ni själv åka ut och testa. Tänk på de här enkla sakerna bara. Inte tjockare linan 0,25. Tunnare 0,18 behöver ni inte ha. Välfylld haspelrulle. Spöet spelar mindre roll om ni börjar bara. Skaffa er ett par wagglerflöten. Och sätt alla haglerna uppe vid flötet. Förutom ett par nummer 4 som ni kan ha. Kanske 30-40 cm från kroken. Så ska det inte vara något problem att kasta för att slippa trassel och sånt. Lycka till med ett kastmätande och så hoppas jag ni ser nästa avsnitt då när jag ska pröva på lite större wagglerflöter och köra med det. Så får vi se hur det går med fisket den gången. Om vi får lite mer. Du kanske är med då också? Kanske det. Kanske det? Kanske det. Ja. Hej! Nu har vi ett jättebra outro här nu med